Hej, jag heter Jessica och arbetar som bibliotekarie på Högskolan Väst. Hur en mall för uppsatsskrivande fungerar ska jag försöka förklara i den här filmen. Mallar är faktiskt toppen om man vet hur de ska användas. Fokus blir på en mall som finns på sjuksköterskeprogrammet här på skolan. Jag laddar ner Word-filen och sparar den, antingen på min dator eller i molnet. Redan nu vill jag säga att när du ska använda en Word-mall är det bäst att arbeta i Word-klienten, i alla fall när ni ska göra det sista, det vill säga att ni inte är i molnet just då. Och med molnet så menar ju vi Word Online eller OneDrive till exempel. Word-klienten erbjuder fler möjligheter och det ser lite olika ut. Under tiden ni arbetar kan ni såklart arbeta i molnet, men ni kommer inte se alla inställningar som finns. Nu när jag har öppnat upp Word-filen i min dator ser det ut så här. Mallen är förinställd på de rubriker, typsnitt, sidnummer och annat som instruktionerna kräver. Som ni ser här på sida 1 och 2 så har ni en del hjälptexter. De finns över hela dokumentet. De kan vara bra att ha kvar som vägledning under skrivandets gång, så behåll dem gärna och radera i slutet när ni känner er färdiga med de olika delarna. Genom att klicka på dolda tecken här uppe ser jag olika inställningar i mitt dokument. Om något blir konstigt när ni skriver framöver så klicka på den här visa dolda tecken så kan det bli enklare att förstå vad som har skett. Det går också att markera olika delar av texten och titta här vid format för att se vad det är för inställning. Jag scrollar ner lite grann. Jag ställer mig och markerar inledning och så ser jag att här är det rubrik 1 som ska vara. Jag klickar här, brödtext, vänster-högercentrerad, får jag reda på att där ska det vara normal text. När jag vill skriva in egen text är det viktigt att jag inte raderar något utan markerar och skriver i min text. Raderar jag riskerar jag att även plocka bort inställningen i mallen. Den går att lägga in igen såklart, men det ger lite extra jobb. I princip hela mallen är gjord med formatmallarna här uppe. Ibland kallas de också rubrikmallar. Att arbeta med de här mallarna är ett krav för att senare få till en automatisk innehållstäckning. Den är förinställd här. Jag ska visa senare när jag skrivit lite i dokumentet hur vi gör. Nu scrollar jag ner till där själva uppsatsen kommer att börja. Första kapitlet heter inledning. Den har rubrik 1. Ser ni här? Vid mina olika rubriker ser jag en triangel och en fyrkant ibland. Det markerar just att det är en rubrikmall. Sen efter en rubrik så vill jag göra in egen text. Jag skriver lite grann. Markerar. I den här uppsatsen kommer det undersökas och så vidare. Innan jag skriver ser jag till att det är normal som gäller. Genom att klicka på normal här uppe kan jag se att det är som jag vill ha det. Jag kan högerklicka på formatet. Jag kan klicka på ändra. Så ser jag här att det är times och 12 som det kommer att bli om jag är osäker. Är det fel så kan jag också ändra. Efter en kort introduktion så kanske jag vill ha en underrubrik. Jag markerar rubrik 2. Personcentrerad vård. Jag markerar och skriver vad mitt stycke ska heta. Sen skriver jag brödtext, alltså normal. Personcentrerad vård är ett arbetssätt. Här gäller det också att stava rätt. Kanske ska jag också ha en rubrik 3. Ju längre ner i mitt arbete jag kommer så kanske det blir viktigt. Patientens lidande, säger vi. Behöver jag ytterligare rubrik 3 ställer jag mig där jag vill ha den. Markerar rubrik 3 i format och så skriver jag vad stycket ska heta. Markerar rubrik 3. Patientens
Mittens livsvärld. Sen går jag över på normal igen och skriver om det. Livsvärld innebär att och så vidare. Om det är så att jag skrivit i ett annat dokument och vill klistra in ett större stycke text i mitt dokument så finns det risk att det kommer med inställningar som jag inte vill ha med. Det är då viktigt att radera gammal formatering och därefter ge texten det format det ska ha. Jag klistrar in text. Jag ska hämta med mig lite grann. Ställer mig där jag vill ha in texten. Klistrar in. Och här ser ni att det inte är times. Innan jag klickar något mer så klickar jag på den här kontroll som står här. I den bästa av världar så klickar jag på A. Och det görs om till rätt format. Markerar jag den här så ser jag också här att det har blivit normal. Och vi känner igen oss i times 12. Det här är också jättevanligt när man kopierar in referenser från referenstjänster att man får med sig fel format. Där behöver ni också tänka på detta. I slutet av uppsatsen, vi scrollar ner, så ska man antagligen ha med bilagor. De är också förinställda. Fyll i det som behövs. Vi har också lagt några bilagor ner i liggande läge om det finns behov av detta. Som ni ser här också så finns det avsnittsbrytningar. Det finns... Vi ska se om vi hittar sidbrytningar förinställda för att dokumentet ska hålla ihop. Tipset är att inte använda enter när man vill ner på en ny sida, till exempel härifrån till hit, utan använd sidbrytning. Och det har ni här på infoga och sidbrytning. Använder jag enter så kommer dokumentet hela tiden att hoppa ner så att jag inte har kontroll. Som ni ser här också så är sidnumren förinställda så att ni inte ska behöva trixa med det. Nu när vi har lagt in lite text så vill vi ju kanske se hur innehållsförteckningen växer fram. Jag går upp till den. Markerar innehållsförteckning. Och här ser jag uppdatera tabell. Ibland kan det också stå uppdatera fält. Jag klickar på uppdatera tabell. Och då ser ni här att det jag har skrivit, de här tre här, som är rubrik 1. Nej, rubrik 2 och rubrik 3, ursäkta, hoppar in och ger mig en rätt innehållsteckning. Sidorna uppdateras också, men man ser inte det här för att vi har inte skrivit så himla mycket än. Ibland kan det bli att brödtext smyger sig in i innehållsteckningen. Det beror på att den texten av misstag fått rubrikmall istället för normal text. För att lösa detta finns det en annan kortfilm med titeln Text innehållsteckningen problemlösning. Du hittar den och fler Word-filmer på bibliotek.hv.se/word. Det viktiga att tänka på om detta sker är att jag ska aldrig ändra i innehållsteckningen utan jag får gå till texten där felet finns och ändra där. Sen uppdaterar jag innehållsteckningen på nytt. Blir det annat strul så titta på våra Word-filmer alltså på bibliotek.hv.se/word. Löser du inte det på egen hand är du välkommen att kontakta oss på biblioteket. Lycka till!